Okej, så när ni kollar på det här är det förmodligen 24 december, jul, nej, julaft. Jag vet inte. Men när jag spelar in det här, då är det den 6 december. Eller är det, ja, december, den 6 december. Och vet ni vad det betyder? Det betyder att det här är dagen innan Drakens värld försvinner. Så alltså kan jag spela Drakens värld nu och ni kan se på när jag gör det. När ni kollar på det här är det helt borta. Det går inte att spela det. Men, ja. Fuck mitt liv. Okej, så här har vi det. Drakens värld. Fuck, jag kom på att jag måste samla alla pusselbitar. Okej, vilken gubbe var det vi hade förra gången? Jag tror han hade det här håret. Och sen typ rosa kläder. Bam, där har vi våran gubbe. Klart. Fortsätt. Hej. Var glad. Håll käften, jag vet. Okej, så jag kommer samla alla pusselbitar som jag redan har tagit i första avsnittet. För att, varför skulle ni vilja se det igen? Så jag gör det nu, sen kommer jag tillbaka när jag är klar. Okej, så nu har jag tagit de tre pusselbitarna som jag redan hade. Vi går vidare och letar efter. Okej, vad vill du, Anki? Vem kallar du? Jag antar att du har kommit hit för att... Det är jag som är Albo, den världsberömde målstopparen. Ännu har mycket få lyckats göra mål mellan min extremt långa snopp. Du kanske vill försöka. Må bäste fågel vinna. Jag är ingen fågel. Använd mellan. Vad fan gör du här? Vaju. Ja okej. Okay. Vaju. Okej. Okay. Vaju. Ja. Vaju bull. Jag förstår. Sikta noga. Okej, vad fan gör man? Men, hur fan? Men, vad är det här? Vad fan? Men fucking seriöst, hur går det till? Jag förstår inte. Ja, lite otur. Men ändå. Men alltså, vad fan? Okej, nu vet jag. Nu vet jag. Jag gjorde lite research. Nej, det gjorde jag inte. Jag track på space. Ja, skitsamma. Men nu vet jag vad man gör i alla fall. Det här är first try, by the way. Ni såg inget. Are you Du är fan sämst, Ankjävel. Vad fan var det där för räddning? Miss. Miss, jag piss på din... Kiss. Okej, jag har officiellt slått världsrekordet i... Ank, fot, målvakt, målboll. Are you jag slog världsrekord. Vad fan hände? Vad i helvete? Oh. Yes, jag fick en pusselbit. Okej, vem blir det? Nej, men vad fan, det är ju Pontus Rasmusson. Tjena, hur mår du då? Okej, vart fan ska jag nu? Okej, vi går hit. Vad fan är jag? Jag finns inte ens. Okej, nu kör vi. Den gröna båt. Ja, jag förstår. Fuck off. Nu jävlar. Hur fan åker jag? Aha. Det går ju inte. Men vad fan? Nu ska jag fan vinna. Det är omöjligt. Men varför ska vi köra igen? Jag har redan kört två gånger. Jag vill ha min jävla pusselbit. Men vad fan, räcker det inte snart? No, I don't think... Alltså jag krockar fan in i allting. Men alltså vad fan? Okej, så nu har vi våran tredje pusselbit. Nej, fjärde. Eller? Jag vet inte fan. Nej men skitsamma, vi har en pusselbit i alla fall. Okej, vem blir det den här gången? Vem blir det? Ja men vad fan, det är ju Pontus Rasmusson igen. Tjena. A few minutes. Oh, okej, okay, en stjärna. Vad fan gör de två? Kan du smaka? Vad fan, va? A few. Okej, okay, jag behöver hitta det där stället. A few, mom. Vad är det här? Vad är det här? Jag vet inte. A little longer, then a little longer, then a little longer, then a little longer. Vi kollar vad det är för något. Alltså jag minns inte det där stället sen jag var liten, helt ärligt. Det händer inget. Vad fan? Nej, fuck den här saken. Alltså, det händer ju ingenting. Okej, jag går hitåt. Vänta, hitta stället. Det där stället med stjärnan eller vad fuck den var. Okej, vi går in dit. Fick jag en pusselbit av det där? Det var fan det enklaste jag gjort i mitt liv. Okej, vem blir den här gången då?
Nej, men vad fan, det blir ju Pontus Rasmusson igen. Okej, vad fan ska jag nu? Ja, oh, nej, vad fan. Okej, vad fan ska jag nu? Okej, så jag tänker att vi avslutar här för att det är fucking 3 på natten när jag spelar in det här. Vi kan också spara de andra 2 pusselbitarna till Drakens Värld 3.0 istället. Och nu vill jag fan sova, för alltså det är fucking 3 på natten. Om vi får 10 000 likes, då kör jag Drakens Värld 3.0. Den här videon kommer aldrig få 10 000 likes. Men ifall den får det, då gör jag en Drakens Värld 3.0, jag lovar. Och jag kommer spela in det så fort jag vaknar imorgon. Så sitt inte i kommentaren bara, nej men det kommer försvinna till, så jag kan inte spela. Håll käften, okej, jag vet vad jag gör. Den här videon tog en vecka att redigera. Alltså jag satt en vecka, 5 timmar per dag för att redigera den här jävla videon. Så ifall ni skulle kunna lämna en like eller typ prenumerera, så skulle det varit väldigt uppskattat. Jag spelar aldrig upp Drakens Värld introt, så ni får se det nu istället. Fågel! Hallå, vem kallar du? Hallå, how are you? Nej, men nu ska jag fan sova. Good night.